Emån är världsberömd för sitt havsöringsfiske. Och jag har förmånen att sedan några år tillbaka arbeta som förvaltare för det här fisket på de nedersta 4 kilometerna av ån som tillhör fastigheten M. Sista delen av Emån innan utloppet i Östersjön har en bra fallhöjd. Och strömmen och karaktären lämpar sig fint för flugfiske här. M är privat och ägs av släkten Ulfsparre sedan många generationer. Fisket drivs på ungefär samma sätt som det har gjort de senaste 100 åren. Med ett begränsat antal betalande gäster per dag. Gästerna stannar ofta några dagar, bor på herrgården eller i någon av trädgårdsflyglarna på bekvämt gångavstånd från ån och fisket. Vi har 3 fiskeperioder här. Vårfisket efter havsöring startar upp i slutet av mars och avslutas i början av maj. Därefter tar laxfisket vid som pågår fram till midsommar. Under sommaren är ån stängd för fiske och det berömda höstfisket startar i mitten på augusti och pågår september månad ut. Vill man ansöka till vårfisket bör en skriftlig ansökan skickas senast 1 februari. När det gäller laxfiske är senaste ansökningsdag 1 mars och för höstfisket 1 juni. En ny ansökan måste skickas in varje år om man är intresserad av att komma tillbaka. Återkommande gäster har prioritet och det finns ett gammalt system där varje gäst och fiskedag registreras. Den som har flest registrerade fiskedagar bakom sig bokas in först efter sina önskemål. Sen sker inbokning i fallande ordning. Jag hoppas att du har inspirerats av den här filmen om vårfisket på M. Och jag vill passa på att nämna att det numera är ganska goda chanser också för nya fiskare här. Och hälsar dig välkommen med din ansökan.